God morgon! God morgon! Och välkomna till Hästens. Titta Niklas, kan filma uppe. Ja, nu är vi i Köping. Idag ska vi kolla hur man tillverkar världens dyraste säng. Och den görs fan i Köping, hur sjukt är inte det? Ja, det är sjukt. 7,5 miljoner snackar vi. Ja. Hästsvans har de som värdering vet jag. Va? Hej! Dagens! Hej! Jonas! Nathalie, trevligt. Lukas! Nathalie. Trevligt. Hej. Hej, Nathalie. Janne. Jag tänker att vi gör så här innan vi går upp och äter lunch. Att vi vänder oss faktiskt hitåt och kollar på egentligen alla sådana recensioner och liknande som vi har haft ända sedan vi egentligen startade företaget. Hans Majt, konungen av Sverige, Gustav Dan... Du tror inte det står för majestät? Maj. Nej, han heter ju Hans va? Kungen. Hans kung. Hans... Hans Majt? Hans Majt. Hans Majt. Det är din kompis på engelska. Mate. Hans Majestät, konungen av Sverige, Gustav den 6 Adolf, har behagat att till hovleverantör antaga hästens sängkläder, kommanditbolag Köping, Janssons Arnold. Vilket jag på nådig befallning... Janssons Arnold. Det är så Jansson och Arnold. Vilket jag på nådig befallning fått till bevis meddela Stockholms slott. Nu är det så här, vi är i ett rum där det hänger massa bilder med folk som faktiskt sover i en hästens. Och det finns ju det finns hur många stora namn som helst. Men vi har ju prinsen, Postman, Zlatan. Drake. Vi har Drake. Det speglade sig i den här tavlan bakom. Man ser hur många tavlor det är. Det är väldigt många, men vi får filma det. Jag vet ju att Zlatan, det här är ganska länge sedan, det var ju innan flytten till Holland. Då fick han en säng. Gratis. Av er. Han fick en som heter 2003 idag. Och det är faktiskt den dyraste om man kollar på våra liksom, normala modeller under. Typ Gravividus och Vividus. Värt att nämnas kostar den fortfarande 700 000. Nathalie sa också så här, vem tror ni har flest sängar av alla de här? Det var ju inte Drake. Nej. Ja, det är en person som livet, man vill ju bara säga. Får vi säga honom? Bingo är med. Bingo är med, ja. Men man kan man inte säga det? Vi säger ju inte då. Om man säger den amerikanska originalet av Bingo är med. Alltså, ledtråd? Ja. Exakt. Nathalie nu? Ja, påskaren. Påskaren, Ja, de är så Där, jävla nu. många. De som vet, de vet. Nu kommer vi in egentligen i vår gamla del av fabriken och som ni säkert förhoppningsvis vet så har hästens funnits sedan 1852. Men vi har inte funnits här hela tiden. Men sedan 50-talet har vi tillverkat våra sängar just här vi står idag. Innan vi är här ska vi faktiskt gå in i ett litet rum som är där borta. Så vi faktiskt kallas hjärtat av hästen. Är det här svansen? Det är taglet, ja. Taglet. För det här måste vi berätta om. Det är hästsvans man har som värdering i alla. Precis. Ja, i alla sängar. Vår tagel, det är egentligen till för kollar man på ett sånt här tagelrostro i ett förstoringsglas, då är det helt ihåligt, som ett sugrör. Vilket gör att all fukt och liknande kommer att försvinna från sängen, vilket gör att den håller sig fräsch och torr. Så det vi egentligen har gjort är att vi har flätat upp det för att det ska få en spiral. Så vi har inte bara våra vanliga fjädrar i sängarna utan även de här extra spiralerna, vilket gör att du får den här... Lite bands. Hur flätar ni det? Spinnas upp. Ja. Så det har legat så här ungefär i 3 månader. Nu kommer ju alla fråga det. Hur får man det här? Det är hästsvans liksom. Precis, så detta är då hästtagel som vi kallas det. Så det är egentligen då själva svansen på en häst. Och det är en ren liksom, restprodukt som vi tar och återanvänder helt enkelt. Vi jobbar ju bara med naturmaterial i våra sängar. Vilket gör att taglet är en otrolig tillgång till våra sängar vi har idag. För det ger så pass mycket. Vad vi sen faktiskt gör med det är ju såklart att det tvättas. För det är kanske så rent från den första början. Och då när det är tvättat och allting så kommer faktiskt allergenerna i taglet att försvinna helt. Så fast du är allergisk mot hästar så kommer du inte vara allergisk mot taglet vi har i våra sängar. Oj. Magsula. Kung i baren, fredagsdrinken. Kung. Nej, nu är det Gandalf. Källnart, pass! För nu har vi varit och kollat och hämtat taglet, men nu ska vi faktiskt bädda ut taglet till själva madrasserna då, eller till bäddmadrasserna eller till plumorerna då. Så vad man egentligen gör då är att man tar taglet och precis som ni kan se här så masserar man ut det just för att få den här liksom jämna ytan av det. Ni får jättegärna prova. Ja, får vi testa? Såklart. Jag tycker faktiskt det här ser helt okej ut. Komma hit, Känns det här godkänt? lite till man måste trycka. Lite till måste trycka. Titta. Ja, det är lite för mycket luft här va? Om det blir massa hål, det är inte bra. Men Nej. man måste bli jämnt. Ja, just det. Sitta ihop. Har du sovit i en hästensäng någon gång? Ja, det har jag hemma än. Ja, du har en hästensäng hemma? Ja. Har du det? Ja. Sover du gott? Ja. Ja.
Du kan inte säga kul om du sa att du inte gör det. Så egentligen här är ju då vårt nya del av vår fabrik då. Och vi har ju samma, det kom vi fram till innan att det är samma arkitekt som har hittat läppstiftet i Göteborg. Just det. Som vi har gjort då vår första del av vår Dream Factory. Och sen så då på 90-talet så insåg vi att vi behövde en lite större fabrik. Så då tillverkade vi egentligen denna. Och det här vad ni egentligen ser idag som vi tillverkar all världens sängar. Vart de än ska. Men, hemma i Göteborg så är det ju Volvo som är vårat liksom. Om man kommer efter skolan, det är många som praoar eller sommarjobbar på Volvo. Om man bor i Köping, är det hästens? Ja. Är det många som sommarjobbar här? Ja men det är det. Ja. Och som du faktiskt kommer att märka, och när vi pratar runt med lite folk, jättemycket hela familjer som jobbar här. Så det är inte bara generationerna som faktiskt äger, men också generationerna som jobbar. Det är allt från döttrar till mamma och mormor och morfar. Så eller mannen vi pratade med just nu, senast kommer vi träffa hans son som jobbar på Grandvid. Jaha. Fan vad spännande. Det är brötiga julfester. Det tänkte jag också på faktiskt, men jag sa inget. Vi hade det i onsdags. Alltså. Vet ni skillnad på kontinental och ramsäng? Kontinentalen är lite högre. En kontinentalsäng är ju när man har en botten, plymå, och sen så har man då bäddmadrassen på. Ramsäng är när allting är liksom ett och sen att man har en bäddmadrass på. Men kontinental, det är det man vill ha. Kontinental blir lite mer maffigare intryck i sovrummet medan en ram blir en lite mer liksom, skandinav. Precis. Här kan jag ju säga, här känner man ju när man trycker lite. Känner du det? Här hade jag kunnat sova. Här fattar jag varför det... Varför det är skönt. Alla är ju väldigt känsliga, eller så här, de följsamma. Får man lägga sig på här? Ja, du kan inte lägga det på en vi har där borta kanske. Men det här var inte dumt du. Nej. Egentligen här har vi då pocketsystemet som vi har i våra plymåmadrasser. Och de här kan man ju faktiskt få individuellt anpassade efter sig. Så vad man egentligen gör när man provar ut en säng i butiken, det är då man ska hitta sin egna fasthet. Ska man ha soft, ska man ha medium, firm eller kan ha extra firm. Och som ni kollar in här nu så har vi då själva pocketsystemet i. Och så har vi vårt bomull och ull. Och sen har vi det här som ni gjorde där ute, taglet. Får jag trycka på sängen? Ja. Då ska vi se här. Jajamän. Det är en säng va? Det är bra. Så nu ska vi in i maskinen som föser in den i själva det blårutiga tyget. Hur många sängar kan man göra på en dag? Det är väldigt olika, men runt ungefär 80 sängar gör vi per dag. Så vi kan säga så här då, att alla världens hästensängar som har gått till alla kändisar har kommit ut ur de här två maskinerna. Det har de, det stämmer. Får man välja färg på det här själv? Ja, vi har faktiskt 17 olika färger. Så det är inte bara blårutigt, men det finns i 16 andra färger till helt enkelt man kan välja mellan. Det visste jag inte. Jag visste 3 andra färger. Svart och grå och beige. Men visst har det har blivit en grej med det här blårutiga för att det är lite prestige va? Eller? Ja, såklart. Och det är det vi är liksom. Det är den blårutiga sängen. Nästan, om ni bara kollar runt här så kan ni se att nästan alla sängar vi tillverkar idag är blårutiga. Ja. Så vad som egentligen görs här nu det är att man kollar såklart så att alla kanter har täckts. För man vill ju inte ha den här stålramen från själva pocketen. Och sen så att man slår in hela madrassen i det. Och även tar bort om man behöver ta bort ett överflödigt material. Eller lägger till om det skulle vara så. Det är satisfying. Det här var sjukt satisfying. Åh herregud. En halv special. Jag ska inte nudda den nu. Grabbar, det gjorde ni fantastiskt bra. Så då, om ni kollar på den nu, vad är det som fattas innan man faktiskt får den hemlevererad då? Kudde och tecken. Ja, men innan det. Ben. Ja, men innan det. Stommen. Innan det. De ska sy någonting. Stämmer. Ja. Sy. Så jag tänkte att, ska inte ni prova på att göra det? Jo. Så här gör vi då faktiskt på våra alla kontinentalsängar. Vi syr ju själva då madrassen, precis som jag sa, för att hålla materialet på plats. Så att vi börjar med att gå rakt in med nålen först. Ja. Bara så, rakt in. Ungefär halvvägs. Sen så tiltar jag den lite upp så här. Sen så går jag bak och då kommer ni höra några knäpp så här. Och då väntar man alltid på den högsta. Där. Och Högsta knäppet. Högsta knäppet, exakt. Och sen så går vi upp på en mörk ruta. Och det ska alltid vara en mörk. Så upp och sen så tar vi upp den tills vi bara ser det här lilla hålet där. Ja. Och sen så bara rakt ner för vi vill komma ut här. Och det här kan vara lite knepigt i början. Men man får känna lite med tummen så här. Och sen sikta rätt. Sen hjälpa till med tummen lite och trycka in så. Och sen så bara rakt ut. Där. Där har vi den. Yes. Och sen så upp i en mörk. Upp i en mörk ruta. Och den blir perfekt. Det är smidigt. Och så drar man åt lite va? Exakt.
Alltså man fattar ju att sängarna är dyra med tanke på att varje del i processen blir Men vänta, det här gör man för hand runt liksom. hela. Det är helt sjukt. Två olika. Där. Där. Exakt. Och så hela vägen. Yes. Tills vi ser det här hålet. Just det. Fattar du då Niklas att det ska runt hela, både uppe och nere. Det tar ju sin tid. Det är lite pil. Det är lite pil, ja. Men jag tänker att förhoppningsvis är ni lite mer snabbare än oss. Ja, lite kanske. Ja, lite. Tack så jättemycket. Ja, vi kul att testa. Tack. Nu har vi gjort materialet. Vi har satt på bolstret och vi har sytt det. Sista steget egentligen innan madrassen går iväg då, det är att vi sätter på puskor på den. Men en puska är egentligen det som också håller materialet samman ihop. Så om man går över till andra sidan står man ju faktiskt här då och tar emot. Eller ger puskan för att sen ta emot den på andra sidan. Vad lakan heter för madrassen. Påslakan. Ja. Påslakan, ja. Eller vad är det du menar? Sänglakan, påslakan, säcklakan. Örngott. Det är Örngott. mycket. Ja, exakt. Vilket är vilket. Ja, falkgott. Ja. Det tog ju typ 7 år innan man lärde sig det. Ja, påslakan. Vad är påslakan då? Det är på täcket, ja. Ja, och det andra då? Bäddlakan. Örngott är ju kudde. Ja, och det man ligger på då? Lakan. Det är madrass du ligger på. Den sista delen på vår kontinentalsäng och du göra botten. Och egentligen kan man säga att detta är den enda delen av hästens där saker faktiskt går ganska snabbt. Våra bottnar som vi har, det använder vi svenskt furu. Av ganska enkla anledningar, det är det bästa träslaget vi kan hitta. Så här egentligen gör vi botten. Vi lägger i då en ull, en linmatta menar jag, längst ner i själva sängen. Och sen sätter vi på ett bonellsystem och även kantfjädrar. Fan vad gött av en sån. Smatter. En sån vill jag ha. På kontoret? Smattrar allting bara. Vad ska du med den till? Jag vet inte. Ja. På kontoret? Ja. Så när allt material då är klart och även då botten är redo att gå ut, så är det sista steget att få på tyget. Just det. Och där har vi stationen här. Kolla, här går det på. Och Sin säng sen så får man alltid med ett litet kort som är som ett litet kreditkort där det står exakt ett nummer för just denna säng och även en signatur då på att sängen då har blivit godkänd och klar att gå ut till kund. vet du vad nästa steg kunde kunna vara? Att någon testar sova i den typ en vecka. Och är den bra, då får den godkänd. Vill du ha det jobbet? Jag kan tänka mig att ta det jobbet. Jag kan tänka mig att ta det. Ni har ju en avdelning med bara de dyraste sängarna. Vividus. Ska vi inte gå dit och kolla? Är det dags? Det är dags. Nu, så här tillverkas världens dyraste säng. Vividus. Det är det Daxus. Nej, Det är det Daxus. inte Vividus. För er som tittar, det här är ändå sjukt stort. Ni vet, Lukas och hästar. Vi är på hästens. I Köping, Lukas. Att inte du är frontambassadör för hästens. Här har vi en häst. Finns flera hästar. Om ni kan släppa en modell som heter hästens. Med 3 ä, du vet, som du är ambassadör för. Jag kan vara ambassadör för hästens. Ja, men nu är vi egentligen här på den wow-delen då på hela hästens. Så här tillverkar vi då våra värstingssängar. Vividus och Grand Vividus. Stora skillnaden här är att här är det varenda liten detalj som räknas. Så vi kan till och med, om vi kollar ner här sätter vi ner varenda liten fjäder för hand. Herregud. Alltså, jävlar. Nu flyttar jag den. Jag såg att du var väldigt noga med den. Ja, det är lugnt, du får göra det tänker bara. jag fixa sen. Ja, du fixar det sen. Det här är en nyckelsäng, men Detta är faktiskt en botten till vad som sen ska bli en större säng. Så man har ju 2 bottnar oftast och sen har man själva plymmonmadrassen på mitten. Precis, det har vi har ju 2 bottnar då, så det kommer stå en likadan botten vid sidan om. Och den öppna delen här i mitten, därför att man inte ska känna den här lilla skarven om man vill sova i mitten på själva sängen. Men det här tar ju oerhört mycket längre tid än sådana pocket. Ja, Vividus tar ju nästan över 600 timmar att tillverka. En. Här binder vi faktiskt ihop varenda fjäder så att det faktiskt blir ett pocketsystem. Och det är otroligt viktigt att göra det exakt som det ska vara. För skulle det inte vara det så ändras ju faktiskt känslan i hela sängen. Men alltså, då binder man ihop den där tråden kommer gå hit sen då? Yes. Så binds alla ihop? Ja. För att om vi kollar på Grand Vividus som vi precis varit med och tillverkat, så är det just om de här detaljerna. Så Grand Vividus är ju faktiskt ett collab tillsammans med Ferris Rafoli.
Den här kommer sen sitta på sängen. Någonting vi använder är ju faktiskt på våra handtag Stingray. Vad är Stingray på svenska? Rocka. Ja. Helt rätt. Ni har rocka på handtagen. Birkin bag. De tar en Birkin, ja, så skär de upp den och så har de den. Men det är helt gott. Detta är en rocka. Där har ju ögonen och... Ögonen har varit här. Ja, men det här är något annat. På ryggen så har man faktiskt den här som sitter där. Har de det? Ja, det har de. Varför valde man just rocka? Rocka är ett väldigt, väldigt exklusivt material. Det är faktiskt ett av de mest exklusiva materialen vi kan ha. Ja. Och som Niklas sa, han har lite koll så var det på Birkin. Ja. Helt rätt. Vilken film är det här? Gissa. Batman. Nej. Bane. Nej, Draktränaren. Ja! Draktränaren. Ja! Det var ja, det. det var det. Jag älskar den. Ja, den är så bra va? Och det här är faktiskt de 3 olika färgerna som man kan få på sin Grand Vividus som ni står framför. Ja. Är denna mest populär eller? Den blåröd är faktiskt mest populär fortfarande. Sen kommer nog faktiskt den svarta, ja. En beige, trendig influencer-rocka kommer åkandes... Ja. Ta en latte typ. Ja. Men Birkin bag. Min Birkin, ja. Birkin. Birkin. Nej, Birkenstock. Det kan vara. Det är Birger. Du skapar ett märke till. Birger bag. Birger bag. Ska vi ta en kik på hur färdig botten ser ut då? Ja, de väskorna hänger på handleden. Jag är hemma med Birger. Men här kan vi faktiskt se liksom en början på vad det som ska bli den här. Så varenda lite nit, allting här kommer liksom sättas dit då. Varför får man inte röra? Är det... Alltså på den här menar jag. Men vad kostade den? Nej men alltså den kommer inte gå sönder om jag gör så. Nej men vad kostade den? 2,5 miljoner. Exakt. Ja, och den ska ut till en slutkund. 2,5 miljoner. 3 miljoner. Här Niklas, kolla här. Här är ju alltså ett stygn i varje. 1, 2, 3, 4. Där borta var det bara 2. Han sa att det tog 4 timmar. Alltså här tar det säkert 8 timmar. Det är 8 timmar på sy runt den. Och nu får jag ta för jag har handskar på mig. Får jag lukta i? Nej, det är ingen handskar på näsan. Så. Ja men vad säger ni? Dags att åka och prova sängarna istället. Ja. Vad gör de där? Vi kunde gömma i hästen. Nej men titta! Nej! Vi och Mauri! Titta! Där är Mauri. Nej men kolla! Det är Mauri! Och vi! Nej, men bara, jag ser för jävligt ut på den bilden. Det här är otroligt ju! Får vi hänga här med familjen? Va? Vadå då? Vadå då säger Lukas? Det är vi! Ja, det ser jag väl. Vi ska hänga med, vadå? Ni har ju tillverkat en säng idag. Ja. Alla anställda. I teamet. Vet du vad jag trodde ett tag? Jag trodde vi skulle... Det här var ju alla som sovit Vad börjar i hångla sängen. med? Att vi skulle få en... Jag trodde vi hade fått. Jag tänkte... Jag blev helt så här bara, nej! Sluta! Seriöst? Vadå då? Jag trodde vi skulle få en säng till oss för det. Du hade börjat gråta och grejer. Du säger lite sant. Det är ju Polly som delar det. Ja men ni sa ju det är bilder på någon som avsängar ju. Vad roligt när vart du reagerar så du börjar gråta. Ni är för goa, tack så jättemycket. Vart fraktar vi sängarna? Men ni var ju så tysta, jag tänkte, fan vad sjukt det hade varit. Jag var helt i sängar för 1 miljon. Så, vadå då? Du slår säng. Alltså, vadå då? Du, jag skojar inte, jag började fan skaka. Jag tänkte jävlar, nu är ni riktigt dumma över. Vad tänkte du för säng då? Nej, men Kostar 5 miljoner. Jo, men nej, alltså en billig säng. Det finns inga. 300 000. Ja, det hade blivit jättebra. Så där då, här ligger vi i Hastens butik i en Excel-säng. Just den här är den billigaste du kan få ifrån Hästens. Ja. Det finns ingen annan billigare. Det är en Excel 90-säng. Den ligger runt 60 000. Det här är den absolut billigaste. Vilket steg kommer sen? Så vi arbetar oss upp till den dyraste. Här har vi då vår Superia. Vad är det för skillnad på den och Excel då? Den här är faktiskt nästan uppbyggd som en kontinentalsäng fast i en ramsäng. Som ni känner så helt plötsligt blir följsamheten faktiskt en helt annorlunda jämfört med den andra. Här har du jävlar och grejer. Precis, men det hade vi det först också. Men på ett annat sätt här. Och den här ligger på? Det beror på vilken storlek, men just den storleken du ligger i just nu, då ligger den runt 160. Nej, det här är otroligt. Här kan jag ligga med dig, Kalle. Jag var ju på julbord i lördags. Så jag fick ju ligga på soffan den natten. För att jag sparkade Frida. Innan du åkte bilbord? Nej, när jag sov. Ja.
Det var därför jag blev så glad förut när du trodde du skulle få en säng. Jag tänkte bara, då får en egen säng ja. Det är smart. Jag vet inte Vad hade du med? Nej, jag såg faktiskt också på soffan i lördags. Nej, jag vet inte vad det är. Jag vill bara säga det att jag... Nej, det var jättekonstigt. Nej men det, tack för info. Ja, fick du info. Sen är det Maranga då. Som är nästa steg. Precis, det stämmer. Här ska vi se. Hur lång leveranstid är det? Om jag vill slå till här nu på Maranga, när får jag den då? Den är ju faktiskt made to order, så att vi har ju faktiskt inga sängar som är på lager, utan de kommer ju tillverkas då till dig. Ja. Och då kommer det ungefär ta, i och med att du bor i Sverige så kommer det 4 ta veckor. ungefär 4 till 6 veckor. Ja, men det är bra. Men nu ska vi känna. Maranga. Hur mycket kostar den här ungefär? Just den som ni ligger på här just nu ligger på 190 000. Och den där borta var 160. Precis. Okej, ska vi gå över snabbt då, Kalle? Se vad 30 000 gör för skillnad. Du, det är över 10 000 decimeter va? Ska vi kolla? Resta. Så. Ja, ska ni jämföra nu? Ja. Ja, gör det. Du måste gå fort. Ja, det var 30 000 billigare, känner du med en gång. Va? Nej men jag kände faktiskt inte så stor skillnad. Ligg kvar där, säg vad du tänker. Kalle från Maranga kom. Ja, Jonas här. Du, den här är lite... Jag kommer. Lite mer fluff eller? Nu jämför ni ramsäng Ja, med kontinental. Det är kontinental, Kalle, för helvete. Det är klart det. Vilken säng säljer ni absolut mest av? Alltså om man kollar på Sverige så är det just faktiskt den ni ligger i, här Marangan. Den här? Ja. Ja. Jo, men det fattar man ju. Ja. Men om man skulle kolla typ över hela världen så är vår säng som heter 2000T. Zlatan-sängen. Precis, Zlatan-säng. Och vet ni varför det heter 2000T? För det är 2000... Det är någonting. Bland annat. Vad hette kameran som tog bild på månen för första gången? 2000. Ja, gissat. Ja, den hette det. Det bara kom. Stämmer. Varför just när man sover, månen är uppe då? Ja. Fan vad smart. Fullmåne, du såg ingenting. Nej. Vad kostade den, sa du? Den ligger på 627 000. 180-200. Och den säljer ni mest av alla hennes. 627 000. Ska vi göra så här? Vi lägger ner. Det här var 190 va? Ja. Nej, 180 va? Eller något sånt. 160 kanske. Vi gör så, vi känner efter det här nu. Så springer vi ner till 2000T och testar den. Det är alltså, nu snackar vi alltså 400 000 kronor skillnad ungefär. Bara så att ni känner in det. Vi gör det. 500 000. Men, får vi ta en omväg? Va? Var det bara jag som blev sugen på det? Är det många som brukar göra så här när man testar sig? Det är pensionärspar som kommer Här har vi den. Och nu snackar vi då. Den säljer de mest runt om i hela världen. Den kostar 627 000. 180 gånger 210. Är ni med då? Ska vi lägga oss? 1, 2, 3. Men här ligger du gött va? Men skojar du? Det här känner man 400. Här känner du skillnad ja. Det här var 400 000 nu. Men här känner man ju. Känner ni att den följer? Alltså som på den bilden där. Så om jag somnar på rygg, då vaknar jag i panik varje gång. Om jag lyckas somna så här på rygg, så vaknar jag och så har jag världens jäkla panik. Har du det? Och så måste jag vända mig om. Något som är igenkänning då, vet du vad det är? När man vaknar så här. Så. Och så bara... Armarna. Du vet. Ja just det, de har Och somnat. så ska man liksom... De har somnat. Ska du gå och kissa och så måste du liksom... En vaknar alltid först också, Ja. så du måste använda den för att ta tag i den. Så att Just det. man är ju så orolig att man har brytit armarna också. Över huvudet. Niklas, nu ligger vi i världens dyraste säng. 7,5 miljoner. Tänk att de bäddar om mig så här varje kväll. Ja, är du beredd? Nej men alltså det formas ju efter kroppen. Men det är ju frågan, är det värt 7,5 miljoner? Jag tror det. Den sängen, För Drake är det ju det. ja men Dreamer då. Ja. Den kostar ju liksom 600 000 då, ungefär. Lite mer, 6,5 miljoner mindre. Men sen är det ju Precision med. Tänk att jag menar det. De som har mycket pengar, då är det fan värt det alltså. Ja, Drake, det här är ju kaffepengar. Ja, lite så. Ja, exakt. Hade du haft så mycket pengar som dem så hade du nog köpt en sån här. 100%. Du ska ändå tillbringa 25 år i den här.
Men du vet... Alltså i sträck. Eller Kalle då, det är ju minst 40 liksom. Han sover ju hela tiden. Exakt, men annars är man inte rätt snål mot sig själv. Jo, det är man. Som sagt, jag vet inte ens vart min säng är ifrån. Jag har ingen aning. Jag fick ångest och köpte en madrass på Ikea. Ja. Nej, men det är faktiskt också så här att just bara för att det här är liksom den dyraste sängen som finns, så behöver inte det betyda att just den här är rätt för säng eller för dig och din kropp. Så du gillar ju Dreamer, Jonas, eller hur? Ja, jag gör faktiskt det. Och det kan ju vara att just den är rätt för dig. Ja. Jag kan säga att den här är rätt för mig. Men den här är väl också tanken att man köper och sen behöver du inte köpa en ny säng alltså någon gång mer. Nej, såklart, det är ju tanken. Och det är faktiskt likadant med alla våra sängar. Det är ju såklart en säng, det är det. Men det är egentligen inte det vi säljer, för vi säljer egentligen vakentiden. Och det är det vi levererar till er. Just det. För sömnen kan man faktiskt på de flesta sätt få. Men det är faktiskt när man är vaken som man vill vara alert och pigg. Nyttja sömnen man har fått. Ja, klokt. Ja, men vi kan ju säga så här, stort tack till er för att ni har visat oss produktionen och faktiskt att vi får sova i, eller vila lite i världens dyraste säng. Vilka är det vi tackar, Lukas? Vad heter de? Sluta nu! Hästen. Jag glömmer hela tiden. Vadå? Jag är sämst på namn. Vad menar du? Hästens menar du? Nej, menar du deras namn? Åh, fan vad pinsamt. Jag trodde du testade mig för namn nu. Ja, jag är jättedålig på namn. Nu försvarar du dig. Ja, jag försvarar. Jag menar ju hästens, Lukas. Innan vi avslutar. Kan vi hoppa lite? Får man hoppa lite i sängen? Försiktigt. Så, Nu man blir livrädd ju. nej, men det blir konstigt. Ja, men nu har vi hoppat en säng för 700. Men Okej, nu får det vara bra. Magplask i 7,5. Oj, tack för att ni har kollat. Tumme upp. Nej, okej. Vad gjorde du så? Magplask.